Oh, tog han kort på mig eller? Och vem var det som skällde? Åh, lilla Olof. Du är så himla söt. Och där kommer en lilla Nisse också. Vi flaskmatar honom lite också. Nisse, vill du se? Titta. Titta vad fin han är. Visst är han? Du kanske också vill ha någonting. Ska vi klappa dig och gosa dig lite också? Eller hur, Nisse? Ja, du är så fin, Nisse. Så här ska vi göra. Yumi har ju haft ett lite stressigt liv, ska man säga. Och vi ska göra så här. Jag undrar om man kan göra det här. Fler val. Anlita barnskötarservice. Det måste vi göra. Yumi behöver lite all hjälp hon kan få. Eftersom att hon är rik. Här nere ser vi att hon är rik i alla fall. Så kan vi... Vet ni vad jag kom på? Jag ska flytta upp min kamera lite så att ni får se lite bättre mina behov och sånt. Alldeles strax här. Vad tror ni om det där? Ser inte det där mycket bättre ut? Ja, vi fortsätter. Nu har vi äntligen fått någon som ska ta hand om bebisen också. Och då vet ni, alltså Yumi är lite busig. Nu när vi äntligen har fått någon som tar och fixar bebisen så åker vi på semester. Utan hundar, katter eller bebis. Gud vad hemskt. Precis adopterade en unge. Och där hade vi ju barnskötan. Vi har precis skaffat en unge. Men så åker vi på semester. Vi åker till det här nya semestermålet som heter Selva Dorada. När jag var borta i Karibien och Miami, då kom det här nya typ djungeläventyrspacket. Och det var så mycket spel som kom, som jag bara, oh my god, vi måste fixa och testa de här när jag kommer hem. Och det är därför jag är lite sen. Det här packet släpptes under tiden vi var borta. Kom ihåg att anlita en barnskötare om du vill hemskt. Yes. Ja, jag har ingen aning vad man ska göra, men vi borde väl, jag antar att man ska upptäcka saker. Det hade varit sjukt kul. Men måste jag köpa någonting? Alltså, måste jag köpa en bostad först? Vi gör väl det, vi köper en liten bostad. Liten som fasen, oj jäklar, eller man hyr kanske. Så man sen kan upptäcka saker. Vad verkar coolast? Det här lilla huset tyckte jag verkar sött. Så vi tar den. Om den är... om man väl kan ta den. Okej. Det som var lite med den här bostaden var att krypande kryp. Men jag har inget problem med kryp. Inte då. Så att vi får väl se då. Vi hyrde den en dag, stod det, tror jag att det var. Så får vi se vad som händer när vi är på semester. Ooh. Och då kommer ungen med och hit också. Eller är det bara djuren? Ja, djuren flyttade med. En barnskötare tar hand om Olof medan dina simmar är på semester. Njut av ledigheten. Okej, jag hade ju inte tänkt att jag skulle ha mina katter och hundar med, men... De får väl springa runt i djungeln. Det blir väldigt spännande för deras del också. Välkommen till djungeln, Yumi. Som en del av din hyrpaket har vi lagt några händiga äventyrsprylar i din katalog. Ja, men det är schysst. Tack. Bland annat sån där dödande spray, eller? vi kanske borde... Det stod att vi skulle besöka... vi tar åk... Det stod att vi skulle besöka marknaden för att få upp lite andra, kunna köpa lite andra äventyrsgrejer. Hörrni, jag tänkte på det. Vi kanske till och med inte ens behöver åka till marknaden. Vi kanske kan till och med springa till marknaden. Vi ska se området. Det här måste väl ändå vara marknaden. Vi går hit. Wow, alltså shit. Det ser typ lite ut som typ sådana här, lite mexikanskt. Och vet ni vad spelet Uncharted är för någonting? Jag tycker det känns
fett mycket som typ Uncharted fast ja men fast ändå inte. Oj, hade vi någon som skulle komma och hälsa på oss tror ni? Ser ut som det. Ja, jag lämnar Tof, Nisse och Hulken hemma medan jag springer ner till marknaden här då. Wow, wow, wow. Vi måste verkligen byta kläder på Yumi. Det här passar inte ett djungeläventyr. Nu ska vi se. Vi springer ner. Vad har vi här nere då? Vi ska shoppa, shoppa, shoppa. Det är några som står här och säljer. Det är någon som säljer någon. En blomma. Okej, mat. Det var inte det jag hade tänkt mig. Jag hade tänkt mig lite mer överlevnadsgrejer. Spray. Någon vododocka. Okej. Det känns... Jag har den, fick ju den här. Någon olja. Och så fick jag en sån där machete. Faktiskt innan. När jag flyttade in på det här hotellet. Finns det ingenting annat vi kan kolla? Besök baren. Nej, det behöver vi nog inte göra. Vad kan... Det finns... Oh, tog han kort på mig, eller? Och vem var det som skällde? ja, hörni. Oj, de har redan stängt. Vad tidigt. Klockan 3 stängde de. Jo, men jag tror inte vi behöver köpa så mycket mer. Vi behöver byta kläder på dig. Och det ska vi faktiskt göra just nu. Ja, men då så. Då ska vi se här. Vad ska vi börja med? Jag undrar om vi skulle ha det som... Ska vi köra det som badkläder då? Egentligen djungelkläder får det bli. Eller ska vi köra det som idrottskläder? Nu blir det svårt här. Badkläder... Nej, vi kör det som idrottskläder då. För vi skulle behöva en så här djungelklädeskategori här egentligen. På ett sätt. Och vi struntar i det där. Vi kollar vad som finns då. När vi kollar på djungelkläder. Om man hade köpt en, kört den där i brunt. Då känns det lite så här djungelaktigt ut ändå. Eller vad tycker ni? Vi kollar vad det finns för brallor. Vi ska inte ha idrott. Finns det några schyssta djungelbrallor? Här ser det lite djungligt ut. Där är det rätt så djungligt alltså. Kollar vi på toppar. Kryssar idrotten där. Så scrollar vi allra högst upp här. Vi borde nästan gå på så här och kolla det packet. Trevligt tillsammans stadsliv. Vildmarken. Jag har inte det här innehållet. Du har inte det här innehållet. Nej just det. Det är inte vildmarken. Det är djungeln över tid. Där kan vi se. Där var väl någonting. Vi ska se vad det finns mer. Djungeläventyr. Varför ska det vara polisutstyrseln där? Eller det här kanske lite mer så här wow. Vi ska se vad det mer finns på djungeläventyret. Nu vet vi att packet ligger typ nästan längst ner. Så. Vad finns det? Det är de där byxorna. Det är de här även. Jag vet inte, jag gillar byxorna faktiskt. Grönt gillar jag faktiskt. Vi ska kolla vad det finns för typ av hattar. När det gäller just det här packet då. Det måste ju finnas några coola hattar eller någonting. Där. Ja, men självklart. Det ska ju vara såna här. Typ scarves. Åh, jäklar. Det var ju cool. Helt annan frilla dock. Vad fanns det inga mer färger? Jo. Oj, nu var det en annan färg än den jag hade. ja. Varför inte? Men vi måste ju se lite mer annorlunda ut liksom. Jag är lite osäker fortfarande på det här bandet alltså. Ja, vi kollar mer vad det finns att välja på här då. Ska vi kolla skor kanske? Någon andra typ av skor om vi inte kollar idrott. Självklart är det de här skorna man ska ha. Vi köper det här tycker jag faktiskt. Det ser väldigt... vad ska man kalla det? Det ser väldigt djungligt ut. Jag ska bara kolla den här också.
Djungeläventyr, yes. Vi måste ju ha lite sådär. Perfekt. Nu tycker jag att vi drar ut till djungeln. Kom igen, Jimmy. Shit, hon passar ju väldigt bra in i den här miljön nu, tycker jag i alla fall. Det ser sjukt bra ut. Vi ska se då om vi testar att åka någonstans utan våra djur. Jag vill nog inte ha med oss. Jag tror inte vi ska ha med oss djuren när vi väl åker till något sånt här ställe. Jag undrar om vi provar att åka till parken först och främst. Det kanske är där man kommer in i själva djungeln. Man vet aldrig, det är liksom början på djungeln. Parken kan väl vara bra. Smart idé att liksom ta och göra. Vad är det här? Jäklar, jag gillar grillstället alltså. Okej, det finns lite att upptäcka här även i den här parken. Okej, röj väg med machete. Ja! Kom igen, Jimmy! You go, Jimmy! Alltså, titta! Har jag sagt det? Jag har alltid velat ha blivit arkeolog. Alltså det har varit typ en sån här dröm när jag var liten, att jag alltid velat ha blivit arkeolog. Och inte det här typ en början på arkeologlivet liksom? Ja, det där ser jobbigt ut, Jimmy. Kämpa! Man känner inte igen ju med det där pannbandet, tycker jag. Oh! Nice! Hon kom igenom. Aha. Vad händer med Jimmy? Är hon på andra sidan här någonstans? Eller vad är hon? Okej, okay, köttätande rankor. Oh! Jimmy på en riktigt trevlig vandringstur i djungeln när hon plötsligt hör en sim skrika i närheten och rusar i riktningen mot skriket och hittar en sim som blir angripen av en köttätande växt. Vad ska hon göra? Ta simmen och spring. Skapa av ledande manöver. Förvilla växten med spindelolja. Jag tror vi tar en manöver. Okej. Jimmy försöker fuska ihop en avledande manöver med några föremål från fickan, men fumlar och tappar den. Hon slänger en blick mot plantan och ser att den andra simmen har kommit undan. Men nu är rankarna på väg mot hennes håll. När hon flyr får hon en stor spindelbo i huvudet. Det kryper längs ryggragen den pengen. Okej. Jag tror inte hon var så glad att gå in där alltså. Jimmy, ska vi göra ett nytt försök att gå in här i djungeln eller? Vill du det ens? Nej, jag vet inte. Okej, ska vi gå här istället? Eller var ska vi gå, Jimmy? Vi testar den här vägen istället, tycker jag. Röj väg med machete. Eftersom att det inte gick så bra att gå till det där stället så får vi se vad händer här. Kom igen, Jimmy. Du kan det här nu. Jag tycker faktiskt att hon är väldigt, väldigt duktig på med macheten alltså. Jimmy, you go! Go, girl! Åh, nu! Eller, nej, gick det inte? Jo, Jimmy banade iväg lite för entusiastiskt genom några tjocka rankor när macheten flög ur hennes händer och försvann för alltid i den tätbevuxna djungeln. Nej! Och nu kommer vi till de här köttätande rankorna igen. Vi provar att förvilla med spindelorgan. Oh! På grund av att det här lyckades så gav den här simmen är så tacksam att ge Jimmy massa saker som han samlat på sig. Nice! Det gillar vi. Men vi kommer ut. Ja, vi har kommit vidare! Här ser man, jag tror vi var där förut kanske. I don't know. Men vi har kommit vidare. Oh.
Oh my god, kolla in det här stället. Titta, det där templet vill man ju besöka. Okej, så det här djungeläventyret har en hel del med att göra typ så här. Vi måste upptäcka saker. Vi provar att gräva ut det här lilla området. Här är någon som har kraschat tidigare med flygplan, ser man. Skaffade färdigheter. Mm. Det här är bra, Jimmy. Men vi behöver dock typ hitta någon frukt att äta här i djungeln. Jag undrar var vi kan hitta det någonstans. Kan det vara här? Kissa som en mästare i den här. Och en tupplur. Jag fattade. Det här måste... Vi måste kolla. Vi måste testa det här. Vi måste... Jag vet inte. Hur ska man göra en tupplur i den här? Ska jag sova i den här växten? Och jag vill gärna se också när Jimmy kissar som en mästare i den här växten. Jag tror vi är redo nu, Jimmy. Det här vill jag jättegärna se. Vi måste öppna den här skattkistan också. Ooh, den var väldigt gömd för att vara en skattkista, hörni. Kom igen, Jimmy. Nu ska vi se. Hur ska du kunna vila i den där? Nej! Okej, okay. Ja, så där kan man också göra. Oh, det här vill vi inte ska hända. Åh, oh, jäklar! Nej men gud. Någonting ligger i luften och detta nog är en svärm blixtbaggar. Nu när den gömmer sig att hon hade blixt... Ja, jag har ju hade ju nog ingen blixtisoleringspulver. Vad har jag i katalogen? Vi har ju typ det här. Jo, det hade jag. För sig, det är dumt att placera den i världen nu. Nu... Alltså, det här är både toalett och... Alltså... För underliga föremål i skattkistan fick några simdaler och stoppade lite äventyrsutrustning i en katalog. Fick vi någon mer i katalogen? Fossilsten. Oh. Den här funkar både som en vilstation och toalett. Alltså, det tycker jag är lite sjukt. Nu börjar det bli riktigt mörkt här. Ska vi försöka ta oss vidare? Här känns inte som att det är någon idé att ta oss vidare. Se vad några ranker. Hur ser det ut här uppe? Nej. Jimmy, du är verkligen ute mitt i nowhere nu, känns det som. Jag vet inte vad vi ska ta oss vidare, alltså. Det är verkligen ett djungeläventyr det här. Hörrni, Jimmy, hon är helt slut, det kan man ju lätt se. Alltså, hon är ute. Vart med om det mesta just nu, alltså. Det känns som att vi behöver flera dagar. Gud vad hon ser. Titta, hon tittar verkligen i kors nu efter hon hade blivit blixtrad av de där krypen, alltså. Ja, det känns som att Jimmy behöver flera dagar på sitt lilla äventyr här. Och ja, det var mina första reaktioner nu och test. Ja, men man får testa lite det här djungeläventyret som ja, men Sims har det här nya packet djungeläventyr. Hörrni, kommentera vad ni vill mer att jag ska spela i Sims. Oj. Så får ni ha det så himla bra. Hej då på er!